Hej och välkomna till en nyhetsuppdatering. Hussa Misanji! Vi börjar faktiskt på två veckor. Det var ett annat plan. Alltså det är så mycket nyheter att prata om idag. Det är rakt på komplex. Vi börjar på en pocket. Wow! Gud, jag tror inte att jag har sett den på nearby. Jag vet inte hur vanlig den är, men det är Pokédex. Inga vidare ljud. Strunt samma. Den ska vi byta till ett av eventen som kommer snart. That's it. The challenge checks också. Nej. Year of the Rat kommer vi in på när vi challenge checkar de här. Nästa nya event börjar imorgon kväll, fredagen den 24 klockan 22.00. Så kommer nästa event. Vi går in och kollar på det i spelet. Lunar New Year Event. Så var det till den 3 februari. Jag är på bloggen för att det står med där. Okej. Trainers. Happy Lunar New Year. Det här eventet har vi innan och det är fokus på röda Pokémons. De här kommer spana oftare i det vilda. Charmeleon, Vulpix, Parasect, Voltorb, Jynx, Magmar, Medicarp Carp, Flareon, Slugma, Wurmple, Corpish, Cricketroot and Fukus. Det är rätt många röda Pokémon, men bara två kan vara shiny. Medicarp, jag har jättemånga shiny Medicarp, men inte Wurmple. Nu blir den inte röd som shiny utan lila, men den vill man ju ha. Roligast är kanske dock att Gyarados kan spana i det vilda. Jag tror aldrig att en Gyarados i det vilda. Och den kan vara shiny i det vilda. Tänk att dra en shiny Gyarados. Det är ändå rätt coolt. Dessutom så kommer Darumaka in i spelet. Ny Pokémon. Kommer kläckas från sjukor. Darumaka har ju även en Galarian form. Så då får man möjligheten att få den också. När de nu släpper Galarian Pokémon i spelet. Det är ju igen 8 så... Vi vet inte där. Vi har ju redan en, men när resten kommer vet vi inte. Förutom då där och backen sjukhus så har vi även Chuckle, så kan vara shiny, Fungus. Ja. Jag gillar ju att säga Fungus rätt mycket, men det kan inte vara shiny. Dessutom så kan man genom presenter få Rare Candy. Och Rare Candy är ju en sån riktig hårdvaluta, så se till att skicka och ta emot presenter. Jag ska göra mitt bästa, men 200 pers på vänlistan, det är lite jobbigt. Dessutom så har du ökad chans att bli Lucky Friend och det är rätt låg chans att bli det. Och då ökad chans på att få Luckys generellt, alltså Lucky Pokémon vid byte. Och det är ju rätt nice nu när man försöker få till de där trade-Pokémon som Lucky, typ Timber etc. Så det hade varit supernice att dra någon sån som Lucky. Dessutom får vi en ny till Pokémon, Mincino Limited Research. Mincino är... Pokémon. Eller Chinchilla kan man säga då. Och den kan då evolva till Cinchino med Unova Stone. Så om ni har sparat någon sån så är det läge att använda den snart. Dessutom har vi ytterligare andra som kommer vara vanliga i det vilda som då är Rattata, Raticate, Pikachu, Sandshrew, Nidoran och Nidoran. Sandshrew, Marill, Zigzagoon, Plusalminum, Bidoof och Patrat. Mincino kommer dessutom i 5K. Och det kommer att fortsätta i 5K efter eventet är slut. Och man kan då få shiny Mincino. Så det är en ny Pokémon som kan vara shiny från början och det tycker jag om jättemycket. Ganska schysst event tycker jag ändå. Så det här ser jag fram emot att grinda. Jag ska dock resa bort så vi får se om jag kan vlogga från dit jag ska. Nästa event, eller kommande event, är faktiskt lite roligt. Det här var jag inte alls beredd på. De tillåter att vi får rösta fram nästa Community Days Pokémon. Och det är första gången där vi får vara med och rösta fram vilken Pokémon som kommer. Urvalet kan man ju diskutera, men vi kan börja rösta den 22 januari. Så onsdag den 22 januari så tar de fram vilka Pokémon, så vilka moves de kan ha. Sen kan man då börja rösta den 1 februari från 12 till 11. 59 i din lokala tidsår, så att dygn. Och röster kommer räknas via det totala antal field research som är avklarat under denna tiden. Det är lite weird. Kunde man inte bara haft en poll på internet där man kunde klicka? Det är väl lätt att missbruka, men det är väl lätt också på något sätt.
Sen på den 3 februari så kommer de att annonsera vilken nästa kommer bli. Själva communityn kommer att vara den 22 februari 2020. Det kommer att vara Triple Catch Stardust. Och det kommer att vara samma tider som sist. Man kan välja på att gå in på bloggen för att här finns mer detaljer som är av intresse. Här är det vi kan välja på. Vulpix. Och i så fall om man väljer Vulpix så kommer den att vara i det vilda och i Eggs. Dessutom kommer Alolan Vulpix, som redan finns som Shiny idag, att vara tillgänglig i Field Research och Raid Battles. Om man evolvar dem så kan man få Weather Ball Charged Attack. Och då kommer Ninetales läsa Fire-type Weather Ball och Alolan Ninetales Ice-type Weather Ball. Som då tidigare var cast från haft. Och Ninetales och Vulpix och Shiny är ju enligt mig superfina. Nästa vi kan rösta på är lite weird, för det är Machop. Machop finns redan som Shiny, alltså är det kanske movet man vill ha. Om man, alltså jag har inte Machop som Shiny, så att bara det är ju nice. Och då är det Dark Type Charge Attack Payback. Så att det är liksom, nu snackar vi PvP. Kanske inte så mycket PvP, utan då är det ett PvP-move som man får där. Jag spelar knappt PvP, så det är ganska ointressant för mig, men det kanske är intressant för er. Rhyhorn kan då lära sig Rock Wrecker, som är ett superbra move. Det tar upp Rhyperior till näst bästa Rock-type, om vi får den spelet bättre än Tyranitar, men under Rampardos. Och bara det är ju rätt sjukt. Som Shiny tycker inte jag de är jättefina. Möjligen då att Rhyperior är ganska okej. Sista, också lite weird, får vi redan ha den, och det är då Dratini. Och då ska Dragonite lära sig Superpower, som är ett fighting-type move. Så det är också något som är nischat till PvP. Det här är Niantic i ett litet nötskal enligt mig. För att liksom få till den här röstningen så finns det då 4 olika field research där alla då är catch 20 Pokémon. Alltså bara fånga 20 Pokémon på en dag. Det gör jag inte en vanlig dag. Om man är ute och grindar. Alltså, fine, du kanske fångar 100 om du ligger i. Jag vet att vissa har fångat mer och många fångar säkert mindre. Och det är då random vilket som kommer finnas på Pokestop. Så om du inte hittar den tasken du vill ha, spin another Pokestop. Så det är inte ens alla som har den möjligheten, för att de bara har 2 Pokestop i sitt bil. Tänk då där är Dratini, Dratini, och så vill man ha något annat. Varför inte bara rösta in poll på Twitter eller på hemsidan eller någon annanstans? Varför göra det så svårt? Och för övrigt, där är det bara en att rösta på en dag. Och det är Vulpix. Tycker jag då. Det är min åsikt. Vulpix. Thank you. Sista nyheten vi ska prata om idag. Alltså, det är lika klädare med. Det har kommit en patch också. Där de faktiskt är ganska öppna med buggar och grejer. Men vi sparar den till en annan gång. Pokémon Go live events. Vi har fått de kommande Safari Zones. Här är när nästa Safari Zone kommer vara. Det är i Taiwan i början av februari. Sen har vi det i St. Louis, Liverpool. Även den närmsta om ni vill åka till England för att köra Safari Zone. Sen har vi då Philadelphia 8-10 maj. Jag och Sammy är i närheten av Philadelphia. 1 eller 2 dagar innan Safari Zone. Sen åker vi hem. Så vi missar Safari Zone i Philadelphia. Alltså, jag blev lite ledsen när jag sa det, för det hade varit så underbart att göra en Safari Zone till. Jag har gjort en på en fiskartal med Chopram. Det var amazing. Och det var precis när det var nytt också. Det har liksom evolvat och blivit mycket, mycket bättre sedan dess dessutom. Så det är jättesynt. Så är ni sugna på en av dem, så kommer biljetter att börja dyka upp snart. Jag tror de första biljetterna skulle komma nu inom ett par dagar. Så det var allt jag hade för idag. Vad tycker ni om de här eventen? Skriv en kommentar där nere. Och så om ni inte redan prenumererar, för när ni gör det, så får ni ge en tumme upp också så fler ser den här filmen. Och så syns vi på Twitch, hoppas jag, där vi livestreamar. Vi livestreamar Temtem mycket nu, som är ett nytt Pokémon-esk-spel. Fast i då MMO-miljö, och man kan spela hela co-op. Så att det är liksom fullständigt amazing. Och sen kommer vi också streama Pokémon Sword på Twitch. Länk finns där nere.
Vi hörs, ni är bäst. Hej då.